Ja, det är ju det att vi har de här frusna ögonblicken. Där vi har en hemsk händelse där allting bara lämnas kvar. Och det har vi aldrig möjlighet att undersöka på vanliga grävningar. För där har folk levt i många hundra år eller det är väldigt tillrättalagt när det är gravar. Men här har allting bara lämnats kvar och sen har locket lagts på. Alltså det berör oss ju såklart, särskilt när vi har hittat ben från barn. Men att se människor ligga kvar där de blev mördade för 1500 år sedan, det berör oss allihopa. Så att det är ju inte en vanlig grävning på det sättet heller. Att vi, man skämtar inte om skeletten, utan man, det är människor som ligger där. Och vi vill ju berätta deras historia, så att man måste tänka på det hela tiden. Och det gör man ju också. Ja. Vi vill berätta de rikas liv och de fattigas liv och barnens liv och kvinnornas liv och männens liv och framförallt familjernas liv. Man får ju se det som enheter och inte som tydliga uppdelade könsroller på det sättet. Alla människor på den tiden fyllde en viktig funktion i samhället. Alla var lika viktiga. Kvinnor och män hade lika stort värde. De kanske gjorde lite olika saker, men de hade lika stort värde. Och den bilden vill vi ju naturligtvis visa och förmedla. Ja, dels så fortsätter vi att söka pengar så att vi kan få en stadig ekonomi så vi vet att vi kan fortsätta under flera år. Det här är ju ett jättestort projekt som skulle kunna hålla på i många, många år. Och det är så en otroligt fascinerande plats och hela världen är intresserad av den här platsen. Så vi vill ju gärna berätta den här historien, både för forskare men också för allmänheten. Därför att det är så sällan man har möjlighet, eller aldrig egentligen möjlighet att berätta en sån här historia som vi kan göra här.